Den 28 februari 1996, exakt 10 år efter mordet och även några dagar tidigare, blir Christer faktiskt skuggad. På 10-årsdagen av mordet tar han tåget från Trångsund till Västerhaninge. Där besöker han postkontoret. Han köper Aftonbladet, tar tåget mot Stockholm och läser artiklarna om Palmemordet. Från centralstationen promenerar han till Sveavägen. Strax efter mordplatsen korsar han över och dricker kaffe på Svea-konditoriet på andra sidan Sveavägen. Han kommer ut. Utanför entrén stannar han till och tittar mot mordplatsen en kort stund. Han går därefter norrut men svänger vänster strax före biografen Grant. Lite senare stirrar han in genom fönstret till en fotoaffär i 10 minuter. Han återvänder till stationen och tar tåget till Trångsund. Svea-konditoriet finns inte längre. Idag finns här en välkänd smörgåsbutik. När polisen visar personal och ägare till Svea-konditoriet fotografier på Christer A, då hör de att han har varit stampkund där i alla fall sedan slutet av 80-talet. Han dyker upp 1 till 2 gånger i veckan, är alltid ensam och de lägger märke till hans stirrande blick, som de kallar det. 1995, året då polisen börjar misstänka honom, då håller han sig plötsligt borta under en tid. Men på 10-årsdagen av Palmemordet, då är han plötsligt tillbaka. Trots att Christer A inte bott i Stockholm sedan 1987 går han till ett kaffeställe på Sveavägen 1 till 2 gånger i veckan. Ett café som han utan att tveka kallar mitt emot när polisen frågar honom. Han har inget jobb, inga vänner eller andra skäl att åka till Stockholm så ofta. Så vad är det som gör det här stället så speciellt? På 10-årsdagen av mordet filmar polisen alla som går förbi mordplatsen. Och vi vill se filmen. Palmes mördare påstås ju ha rört sig som en elefant eller älg, som vittnen uttrycker det. Vi vill se själva hur Christer A rörde sig. Vi begär att få se filmen. Detta avslås. Vi överklagar och får rätt i kammarrätten, men återigen vägrar polisen. Anledningen är att de inte hittar Christer på filmen. Vi försöker igen. Är du beredd? Det här måste vara fokuserat för att det finns liksom saker och ting. I'm ready. You're ready? Yeah. Hej, mitt namn är Peter Isaksson och jag arbetar som journalist och researcher. Jag har en begäran om en allmän handling där jag önskar ta del av en filmad spaningspm daterad 1996-02-28. Inslaget jag önskar ta del av är en del av en videodokumentation med anledning av 10-årsdagen av mordet på Olof Palme. Vi vet även hur Christer såg ut vid den tidpunkten. Lördagen den 24 februari 96, så det var 4 dagar tidigare. Då ger han C-element på så som Christer såg ut på denna tiden. Svart Jack Nicholson-massa med ett rött märke i pannan. Svart tröja. Fiskbensmönstrat rock som gick till knäna, gråsvart till färgen. Mörkblå manchesterbyxor. Svarta kraftiga skor. Ej skägg eller mustasch, ej glasögon, svart långt hår som gick en bit ner i nacken. Under tiden undertecknat iakttog CA kunde jag konstatera att han ej möter någon person med sin blick. Han har blicken neråt och till synes undviker han andras blickar. Han är stor och rör sig på ett sätt som avviker från andra i sin omgivning. Då undertecknat har iakttagit honom vid andra tillfällen i Trångsund har han varit iklädd en mossgrön mockajacka. Längden på jackan går strax ner till stjärten, jackan sitter trångt. Det är denna jackan som man har på spaningsbilderna. Här är en spaningsbild. Ja, men oj, just det. Jag kommer ihåg dem som svartvita. Ja. Men vi kommer ingen vart.
Peter ringer till Polismyndighetens jurist. Så problemet är ju det, och det är det som vi har försökt förklara, att vi inte kan identifiera den sekvensen som du efterfrågar. Och det är ju det här där det finns liksom olika, där du tycker att vi borde kunna identifiera den, men vi då säger att nej, vi kan inte identifiera sekvensen, och det har ju vi också försökt förklara för kammarrätten. Jag har 2 frågor egentligen. Dels det, vad är det som gör att det är svårt trots att man har så tydliga tidsangivelser på när den här personen, hur den här personen ser ut. Man har 2 egentligen spaningsteam. Ett som är på Sveavägen och filmar, och ett som förföljer bara den misstänkte gärningsmannen. Det som jag menar är att om man följer en misstänkt med en annan spaningsgrupp, då borde det vara väldigt lätt att se om det är samma person. Alltså, fast jag tror att du förutsätter vad utredarna visste där och då när man spelade in filmen. Vi sitter här med det arkiverade materialet. Ja. Och en film där det inte finns några tidsangivelser.